Ser ut det? Är vi klar? Yes! Vi kör det rullet. Black Diamond lanserar i Europa nästa år en 16-film med 3 försäljande kategorier. Det heter Launch, Ascent och Enduro. Utsidan är väldigt ny och plattform. Där man bara stoler på att Black Diamond gör jobben. Men det som är intressant är ryggen och bärsystemet som är patenterat av Black Diamond och har en ganska unik lösning. För det första så beväger skulderformen sig i en vajer som löper längs hela bunnen av däcken som avlastar skulderna separat. Där kombinerar vi det systemet med det vi kallar ergo-axel som är en tredimensional ledda kurve i svansen som beväger sig i alla riktningar. Avlastningen är 80-20, 80% direkt och 20% på skulderna. En vanlig professionell däck har 60-40. Det är systemet heter ergo-axel och ergo-axel.